Startbilen rullar. Det är klart för start lopp 1. 12 hästar startar. Kommer de och det är cirka 100 meter kvar till start. Där har starten gått. På innerspåret nummer 1 Primus Altero galopperar. Det gör nummer 4 Queen of Hills. I banan försöker också 6 Triton Angel. Mellan hästar är också 5 Prince Demi. Första kurvan så är det lite körning om ledningen. Det verkar vara invändig häst möjligen. Primus Altera som kan inte hålla ledningen utan den tar. Diskvalificerad häst nummer 4, Queen of Hills med Magnus A. Ljus. Det blev nummer 6, Triton Angel som tog ledningen. Nummer 1, Primus Altera kommer upp på utsidan. Vi ska fram mot första 5. Och 500 meter går efter 1.10,3. Då backas nummer 1, Primus Altera ner i rygg igen. Innerspår som tredje häst, där hittar vi häst nummer 9, Anis Westerboy. Först i andra spår häst nummer 8 som är Quality Tilly. Pressar på nummer 6, nummer 8 Quality Tilly, så galopperar häst nummer 6 till Triton Angel. Då blev det en ny ledare, häst nummer 8 Quality Tilly. Först i andra spår då nummer 5, Prince Demi. Vi kom till varvet på 13,0. Och nummer 8, Quality Till, leder loppet när vi går ut på slutrundan. Här är nummer 5, Prince Demi, först i andra spår. Ryggledaren är nummer 6, Triton Angel. Det är sedan häst nummer 1, Prince Altero. Så galopperar utvändigt där, andra ytter. Det är väl 11, Victor Bask som befinner sig där. Vi är ute på sista varvet på långsidan. Diskvalificerad häst nummer 11, Victor Barsk med Daniel Bergsten. Nummer 8, Quality Till i ledningen på utsidan. Nummer 5, Prince Demi. Ryggledaren 6, Triton Angel. Andra ytter, nummer 1, Primus Altero. Kommer en häst via tredje spår. Nummer 12, Puketorps Julius går fort ut i tredje spår uppe som 4-5 någonting i nuläget. Går väldigt bra i svängen där också. Börjar vi med nummer 8 Quality Till i ledningen med 5 Prince Demi på utsidan. Det är 12 Puketorps Julius som finns i tredje spår. Där också fram mellan hästar nummer 7 Idaho Sun. Det kommer väl i ett fjärde när vi är på upploppet. Men leder loppet, det gör häst nummer 8 Quality Till i. 8 Quality Till i. Det är ute banan här av Puketorps Julius. Längre ut nummer 7 Idaho Sund. Det kommer att bli lite hårt här, men fortast går väl ändå häst nummer 7.
Första loppet är vinner häst nummer 7 Idonsund, Martin P. Ljuse på tiden 13.09 och Eriksson tränare och Eriksson och firma Backes häst och service är det som är ägare. Eriksson Trotting AB Stigtuna uppfödare. 2 var nummer 8 Colter till, 3 var nummer 10 KBC Lep. 7, 8 och 10. Ja, det blev ett häftigt upplopp. Det var Jämtland mot Härjedalen, men Härjedalsmärn Idonsund, hon var snabbast. Ja, men precis, hon spurtade jättebra. Du har kört den någon gång tidigare? Ja, jag har kört den ett par gånger och hon har gjort det liksom bra då också, men jag tyckte att hon var en nivå bättre idag. Var det ett passande lopp hon behövde? Ja, men det är klart det passar bra med överpace och att man kör på innespår. Det är ju lättare att passera dem på insidan ibland. Och så bort och värm nu så du hinner vara med i resten. Ja, tack. Grattis. Tack.